jättebra. Änglagård också. Nej, det är ju Så som himmelen. Hej. Hejsan. Låt inte oss störa. Vi ska inte störa. Vi kommer från Kanal 5. Vi ska hälsa kort på... Jag tror vi hälsar på alla om vi får det. Fredrik heter jag. Sitt barn är bara... Hej Fredrik. Hej Filip. Hejsan Fredrik. Hej Filip. Hejsan Fredrik. Hej Filip. Hejsan Fredrik. Vad stiliga alla. Hej Filip. Det är hela havet stormar. Hej Filip. Hej Fredrik. Hej Filip. Hej. Hejsan Fredrik. Och så... Hallå där. Fredrik heter jag. Mats. Mats. Tjena, tjena. Hej Mats. Hej. Hej, hej, hej. Ska jag mygga på dig, Mats? Ja, vi håller på att öva här. Ja, men öva på lite grann så ska vi... Ja, det gör vi det. Jo, det där var jättebra. Jag vill att ni jobbar med magen. Ja, då blir det bra det här. Ska vi stå också? Ja, gör det. Första gången man ser dig spela med fötterna, man blir ju helt mållös. Total mindfuck, som det kallas. Men, va, vadå? Men om man, din historia med att spela orgel, hur länge har du hållit på med det? Ja, jag började när jag var 14 år ungefär. Då var jag med en popgrupp. Det måste vara, gitarr måste ju vara omöjligt att spela med fötterna. Jag kan klinka lite grann. Ja, du kan det. Då blir det orgel alltså. Var det många i början som sa att du kommer inte klara av det? Var det mött på motstånd? Ja, oh ja. Det var jättemånga. Och då vill jag visa att det gick. Det tisslas här bland damerna att du även kan dirigera med fötterna. Hur är du som körledare då? Om någon skulle sjunga fel, kan du bli barsk och ryta åt dem då eller? Ja, jag kan vara lite arg. Du kan vara det? Finns det en viss rädsla i kören för körledare? Nej då, inte för han inte. Nej. Jag har varit med sedan första början. Du har varit det? Ja då. När kom Mats in i bilden? Från början? Ja, samma dag som jag. Ja. Hur har ert samarbete funkat? Ja, det har gått bra. Det har det? Ja. Ja, det går jättebra med Mats. Det känns som ni skulle kunna ta det här konceptet hur långt som helst. Ja. Utomlands också. Ja. Jo, ska vi ta... Vad är det nu? Nu debatteras det här. Ja, nu måste du bli nyfiken genast. Du vill, vilken låt vill du ha? En vers av Bonddrängen. Och då säger ni andra nej. Nej, men vi vet inte om det passar så här liksom. Du gillar inte Bonddrängen? Nej, det ska inte sjungas så här. Nej. Berätta om din relation till Bonddrängen. Nej, jag har ingen relation. Det är bara det jag tycker det passar inte med. Nej. De sjöng ju den på Jörn i kyrkan. Men då tycker jag att de som vill får sjunga och de som inte vill slipper. Det var fantastiskt att vara här, måste jag säga. Ja.
Lite mållös. Jag tycker det är väldigt kul. Som jag ser det, det är som en Hollywoodfilm. Ja, skulle det här vara. Ja, kan vi köpa rättigheterna här och nu för en spotstyver? Och så återkommer vi om 2 år med Steven Spielberg. Eller Barry Levinson. Ja, Tom Hanks i rollen som dig, Mats. Är det okej? Okay? Jag har inte råd att köpa rättigheterna. Jag har inte råd med det här. Tack ska du ha. Tack, ladies and gentlemen. Kör hårt. Har det så trevligt idag. Det här, jag vet inte varför jag säger det här just nu. Det kan låta lite vänta kanske. Men jag noterade i bilen så klagar du oerhört mycket för att ditt kakel, det var strul med det. Känns det lite fånigt nu? Nu är du ju larvig. Ja, jag vet, det är äpplen och päron grejen, ja. Men håller du inte med om det? Men det är väl klart att det finns. Det man kan imponeras att alldeles oerhört av är ju hur glad en människa kan vara över livet. Trots att han inte har samma förutsättningar som alla andra har. Att ta det man har och göra något helt unikt av det. Vilken Hollywood-människa är mest lämpad för att komma in och säga oh my god. Tom Cruise skulle ju nästan simma. Han skulle, nej, fast han är scientolog. Han skulle kunna vara lite skraj. Han är född 4 juli. Fast my god, rullstolen. This is... Fast Spielberg. Hanks också. I think I'm gonna buy the entire... area, city. Yeah. Maybe city. Maybe the country. Could you just call the bank? Men mer Dark Horse då? Som skulle gilla det. Vad heter han? Ray Fiennes. Skådespelaren. Jeffrey Rush. Ja, fast han inte. Philip Seymour Hoffman. Fast han, Philip Seymour Hoffman, skulle kunna tycka gud, jag vill inte, det här gör sig bäst som det är. Det här är en dokumentär. Tommy Lee skulle jag gilla det. Harvey Keitel skulle också säga, this is a documentary. Scorsese skulle säga, this is a documentary. Sen kommer idioten Spielberg in och ska direkt och se den att Tom Hanks kan spela Max. Ja. Så det är en dokumentär, det är inte en spelfilm. Nej, jag håller med dig, det vi har ju precis gjort det. Ja. Men vi skulle behöva åka on the road med dem egentligen. Vi är inte färdiga med Mats, tror jag. Det kan bli mer av Mats.